Nyckeltal. Dessa siffror och den information du finner nedan med de blå rutorna, det är information som är väldigt viktigt att ha koll på för dig som åkeriföretagare. Rörlig milkostnad, alltså hur mycket kostar det varje mil du rullar med bilen? Fast fordonskostnad, kronor per år. Ja, hur mycket kostar det i fast kostnad per år med fordonet? Personalkostnad, hur mycket personal kostar det per timme i en grundkostnad? Administrationskostnad, vad har du för administrationskostnad per timme i ditt företag? OB, vad har du för obekvämlighetskostnad per timme? Enkel, vad har du för obekvämlighetskostnad på kvalificerad? Kostnad för övertidstimme. Alla de här siffrorna är bra att ha koll på. Det är enkelt för dig att göra snabba kalkyler i huvudet för att få en uppfattning om vad saker och ting kostar. Vi vill understryka att vi är inte ute efter att visa exakt hur man prissätter med det här, utan vi vill ta fram dina kostnader för att du ska förstå hur du ska få fram dina kostnader och framförallt lära dig dina egna nyckeltal i ditt åkeriföretag.